Idag ska vi köpa tält. Och sova i skogen. Sen ska vi försöka lokalisera och skjuta en äkta björn. Nej. Och vi kommer även testa ett nygammalt bete. Ja, men man ser ju det på visningsbilden på videon, Tobbe, vad det är för bete. Så det var väl inget nytt, eller? Innan vi börjar vår lilla campingtrip här ska jag och Edvin läsa varsin kommentar. Och Rickard Holmqvist, han tyckte att förra videon var fruktansvärt bra. Men jag sa att vi köpte T-röd. Nu har jag även plockat på mig en tändare och T-röden. Biltema istället för rödsprit. Och bra spottat där, det här är faktiskt rödsprit från Biltema. Jag sa fel. Citronskal 007 skrev, gör en jula-challenge. Och ja, ett sammanträffande kan det väl vara, men jular åker ju bara vara precis här bakom oss. Så varför inte gå in där och köpa alla grejer vi behöver till campingtrippen nu, Tobbe? Kom igen, vi går in. Här var Julas fiskesaker, men vi ska ju köra med Abus Hilo. Så vi fiskesaker får vi köpa här en annan gång mot tältet. Köpte på mig? Ja, men du var vägen, plöja på det. Här har vi ju campingsakerna. Nu är bara frågan, vad är det för någonting vi behöver, Edvin, för att övernatta? Jag ser precis vad vi behöver, Tobbe. Kolla här, till björnen. Det är låst och luftgivare, tror jag. Det är lite klent för björn kanske, men vi får kolla på vapenbutiken sen då. Vi behöver ju tält, kudde, liggunderlag, sovsäck. Det är ju ett måste. Sen ska vi nog hitta lite andra roliga, spännande campinggrejer här. Men ska vi... Ja, men här är ju liggunderlaget. Jag tänkte, ska vi gå och leta på ett liggunderlag? Men allt bara är ju bakom min rygg idag, så jag kan ju bara vända mig om och så bara är det där. Det här ser väl bra ut. Ground sheet här. Cable. De ser heta ut. 129 kronor styck. Det är svårt att campa på jula. Skulle ändå säga att de har ganska bra utbud med tält här. Det finns många att välja på, flera olika prisklasser. Men i och med att vi är från Småland och inflationen håller på att ta oss, alltså, då är det billigaste som gäller. 199 kronor för ett tvåmannatält. Det tror jag på. Åh, kolla. Det är inte stort, men det är litet. Det här. Det är också K-boa. Alltså. Det är liksom K-boa verkar det vara som gäller på jula. Det finns två olika sovsäckar, en när det är vinter och sen så en som det är sommar, men som jag ser här så är den hyllan, den ekar tomt. Så jag vill inte svettas ihjäl en natt, men jag tänker att ta sånt här sovtäck istället. Det kan vara lite svalt och skönt, sen har jag också det med bra kläder, så det här får duga. På riktigt alltså, vad är det mer som vi behöver för att sova ute? Jag har hittat en yxa här, den känns bra. Sen finns det massor med knivar också. Men jag tror inte vi behöver en kniv om vi har en yxa. Och här finns det massor med, det finns mycket roligt här på jula. Men det finns sådana här kåsa till kaffe. Vi måste dricka kaffe, morgonkaffe. Men sen var det någon annan där borta som såg lite bättre ut. Mugg med handtag, vi tar varsin här. Du får den blåa, Edvin, så får jag den gröna. Nej, det kan ju bara, alltså vi går på det märket alltså. Det här, oj. Vi hittade lite saker på vägen ut som kommer hjälpa oss i den mörka natten. Men nu tycker jag att vi slänger in det här och sen får ni se vad det är för någonting senare. Känns lite som Jula levererar här. Billigt var det, 1400 kronor cirka för allting. Ja, det är julafton på Jula, wey wey! Kan inte du ta Jula lite på parkeringen för det är så bra priser? Ja, det får du göra. Vi har ju lyckats få med oss ganska mycket packning från Jula och det är cirka 500 meter ner till sjön. Och jag kan säga så här att jag är glad att jag har den här Subaru Outbacken. Så nu är det, nu får du ta det lugnt här. Men det kommer nog gå, vi kommer nog behöva bära någonting. Ja, det är bra en redig campingbil ändå. Det är ingen stor väg alltså. Alltså det är en liten väg, det är inte ens en väg tror jag inte. Det är någonting annat, en stig. Stig är det? För kor typ. Stig Karlsson här, kör på honom. Det första man ska göra när man ska campa, det är att om ovädret och sånt slår till så måste man slå upp tältet. Så Edvin, vi börjar med att ta upp tältet och sen ser vi var vi ska vara. Hitta en bra campingplats.
låter ju ändå som att du är någon slags veteran på så här hajka, kampa, Tobbe. Men du behöver inte vara orolig, du har med mig så nu kommer du upp till pro-level. Så upp med tältet fort, alltså det kan komma en skur, det vill man inte. Jag är het där alltså. Bara skicka ut massa liggunderlag här. Som fiskare vill man ju vara så nära sjön som möjligt. Så vi tar väl upp och börjar med att lokalisera vad sjön är i den här täta skogen. Ser du några vatten eller inte jag? Nej, inte jag heller. Men jag känner ändå det viktigaste med så här camping och hike, det är att man är för sig själv. Så det är bra tips att inte några stugor eller så här större vägar. Jag sa ju att man inte skulle campa vid hus, men jag vet inte om det här bakom mig räknas som ett hus. Men kanske för 50 år sedan, då skulle man inte campa, för då är det för nära husen. Men ja, lite sophög, det är väl okej då. Här ser det ju jättebra ut. Det är lite sådär mossa och plant och ja. Men i den här, på den här udden, här är perfekt nära, bra sjöutsikt också. Det här kör vi på. Alltså det är helt okej här, men jag hittade faktiskt ett, vad jag tror är bättre ställe precis innan vi kom ut där det öppnade upp sig här. Ska vi inte gå dit och lägga upp stället? Kollar. Vi kollar där. Här bakom tänker jag, det är öppet här, lite så här ris, lite ljung, mossa, mjukt och skönt. Och sen är det lite som en grop där, så det blir liksom lite så här, ja men som en barnvagga så här för mig tänker jag, bra för ryggen liksom. Eller vad tror du där? Det är fint. Vi köpte ju liggunderlag, Edvin, men om det börjar regna så kommer vi få en vattensäng och det vet jag fan om den där liggunderlagen kommer palla med. Så bra idé, men ändå inte. Vi tar min idé där borta. Det var lite mer plant där. Jag vill man ha plan mark. Men vad är expertcamper då? Däremot den här mossan som är under oss, den är faktiskt bra. Så hade det varit mossa där också, för då har man den här mjukt på ryggen där. Ja, när man campar så är det bra att man tar en plats som är fin utsikt på. Det ska inte vara någon sten eller på ett berg någonting som inte kan slå ner tältpinnarna. Och sen så plan och jämn mark. Och inte någon sumpskog heller. Så det här är den. Det här kommer bli toppen. Nu ska vi bara se om vi kan få upp tältet. Jag reagerar mest på att det är typ 40 miljoner kottar här. Kommer vi få massa ont i ryggen? Tror du inte de känns igenom liggunderlaget? Jag testar i alla fall. Ah! Barr också. Nej, alltså jag tror det är lugnt. Lite, alltså det är ändå så här, man får ju ändå... Det kan ju inte vara liksom hur bra som helst. Det är bra, men... Man får göra lite små offringar för den fina sjöutsikten, Edvin. Kotta mot fin utsikt, ja då väljer man fin utsikt. Vi får se hur lätt det är att sätta upp ett sånt här litet julatält. Alltså det står ju att det är för två personer på liksom när man köper det, men jag tvivlar liksom. Det är ju som en duschhandduk typ. Ja. Här är alltså själva tältet, Tommy. Ja, aslitet. Alltså kolla längden på tältet och sen kolla längden på mig. Ska mitt huvud vara utanför tältet så här? Det är ju det här typ. Ja, ja. Vi får se. Det kanske inte var gjort för långa personer. Nu känner man ju sig som 12 igen. Alltså det är bra känsla där. Småländska skogen och bara sätta upp ett riktigt nice julatält där. Ja, tältpinnen ingick i alla fall, det var ju en fördel. Dags att hitta det final spot här. Det är bra, jag tror det är bra. Det blir nog jättebra, Edvin. Ja, jag tycker det alltså. Det är lite... Ja, helt okej. Den har rota i nacken på Tobbe, men det är liksom, så länge inte jag får roten så är jag nöjd. Alltid när man kampade som liten så tyckte jag att det här var det svåraste när man skulle sätta upp tältet. Det var att få igenom den här rakt genom tältet, men nu är man ju lite äldre så man kan ha blivit lite bättre på att föra in saker. Ja, men... Det är bra för dig, Tobbe. Full proffs. Det är bara att föra på här inåt och sen så tror jag att... Ja men titta, där är Edvin. I det hålet. Sen bara trycker man typ. Du måste ju släppa efter. Oj! Ja men vad i... Ja, det här är ju problemet. Tryck bara. Jaha, jag ska bara trycka in den här. Ja. Men upp med den då. Jo då. Där! Halva tältet är uppe kan man säga. Det gick ändå smidigt. Det tog typ 2 minuter för oss. Ja, det gick ändå bättre än förvånat. Mer än bättre än jag trodde. Men det är teamwork som gör det. Sen in med den i andra delen. Sen är det bara
trycka. Det var ju inte så svårt. Men sen får man inte glömma att knyta på den lilla rosetten. Däremot, är det någonting mer som tillhör här, Edvin? För jag tänker, om det börjar regna... Ja, är... men det var ju någon liten toppluva i paketet med. Det var det? Ja. Du sätter på den här lilla snusnäsduken som regnskydd. In på med den. Så ja. Ja, bra skydd. Skyddar oss mot all väta. Det här är anledningen till att man inte vill att den ska stå på ett berg. Det är en massa stenar, för nu ska vi trycka ner dem här i marken så att tältet inte blåser iväg mitt i natten. Ner med andra hålet, sen kan man också sparka till den lite. Så! Jäklar! Nu är det bara en sak kvar och det är de här två pinnarna. Fast just nu är det fyra, men de ska ju sättas ihop såklart. Så! De här är ju till lounge-delen här då. Den här stora delen man kan vara ute på morgonen och äta frukost under här. Eller? Tror du den är så stor så det funkar? Jag gör en liten ögla här nere. Fiskeknut. Vanlig fiskeknut där. Det är bra att kunna sånt ibland. Sen är det bara att trä på den här tror jag. Och sen ska den på tältet. Uff. Nu då Tobbe. Nu har vi fått till det här. Det är vår lounge här. Alltså vackert ändå. Se vad man får för 199 kronor. Alltså, det är inte dumt. Ser ändå vettigt ut. Vi har ju lite mer spindelnät här som man skulle typ spänna upp hela tältet med, men det ser väldigt spänt och rakt ut, så jag tycker vi gör så här med det här. Vi slänger bort det, vi tar med det hem sen, men just nu slänger vi bort det. Inte, vad säger man? Man får röra naturen men inte förstöra den och inte lämna kvar saker. Nu kommer vi till momentet här när vi ska gå in i tältet och kolla hur rymligt det är för två personer. Det här tycker jag är spännande. Nice ändå, det är nice ändå. Myggnät, om det kommer mygg på natten så här. Inte illa. Ja, jag skulle ändå säga det, ser bra ut. Jag dyker in. Ja. Fast det är lite kort för mig faktiskt. Lite kort, kolla här, fötterna går i. Och sen huvudet liksom, alltså huvudet är ju fast här. Ja fan Tobbe, det var lite litet faktiskt. Du får lära duga liksom, för att ta mössan kanske. Spara en centimeter. Här kommer jag nu med kudde, liggunderlag och sovtäcke. Och jag måste erkänna en sak, och det är att kuddarna var slut på Jula. Så den här kudden fick vi faktiskt åka till en annan butik och köpa. Så ja, minus Jula på det. Lite tummen ner. Ha inte slut på era kuddar. Men jag tycker om att börja med att lägga ut det här liggunderlaget. Så. Ja, det är ju smidigt. Ja, men titta. Ja, det är bra att det är typ dubbelt så långt som tältet. Inte mycket. Titta vad fint. Och så här kakkudde. Ska vi se om vi gjorde bort oss på sovtäcket här som sovsäcken var slut. Jäklar, det var ju... Oj! Men vad är det en sovsäck? Jag vet inte. Det är ju det. Jo, det är ju en påse ju. Vad fan är det här? Vem kallar sovsäck för sovtäcke då? Men man kan göra så här så har man ju täcke. Ja. Där har jag täcke. Ja, men det är tungt. Du, Edvin. Åh, oh, det är täcke. Det är dubbeltäcke, Tobbe. Titta. Det här var ganska nice. Det här kan man helt klart sova en hel natt och inte få ont i ryggen på. Ja, men kolla, ja, fan, det är plats till mig med här ju. Nej, men jag måste erkänna, det här var ganska nice. Och särskilt det här sovtäcket, du kan göra det bara till en sovsäck och ett sovtäcke. Det här tror jag, det här kommer jag använda efter vi har gjort det här också. När jag ska tälta normalt. Det var inte dåligt. Tummen upp, Jula, på det. Nordmax har faktiskt skickat mig en liten present här som de sa att jag skulle testa, och det. Den är jag faktiskt ganska nyfiken på hur den fungerar. Så vi går och hämtar den sista bilen nu och inklusive den där presenten så ser vi om vi kan få ihop den. Håller man på med fiske och filmar och fotar som mig så måste man ju kolla Instagram en gång minst var 50 minut. Och då kommer ju sån här strömmen på den här ta slut. Så därför skickade Nordmax ett sånt här. Ett stort solcellsladdare som laddar mitt Nordmax-batteri. Så nu ska vi ta och se om jag kan koppla ihop det här och få det att fungera. Det är så smidigt, det tar ingen plats. Åh, jäklar vad häftigt. Ser du? Och så laddar den. Nu är ju inte den soligaste dagen idag, men den kommer ändå ladda lite. Och då ska man rikta den här mot solen. Så den är där. Så tar man bara och fäller ut den här saken. Riktar den mot solen. Sen kan man ladda batterier i båten sånt också om man fiskar i flera dagar i rad och inte åka hem till stugan. Men det ska vi inte göra idag. Nu är det här rätt så enkelt att koppla ihop. Det är två sladdar som ska in. En ska in i den här dosan
och en ska på batteriet. Börja med att ta om två och koppla in här och koppla in här. Så den här, den bruna sladden ska på plus på batteriet och den blåa sladden ska på minus på batteriet. Och när man kopplar upp på en sån här sladde på batteriet så ska man alltid koppla in plus först. Jag trodde vi skulle hajka, alltså inte elektrikerkurser här, men ja. Och det här är exakt samma batteri som jag har till min båt som jag har skruvat loss. Så ett litium Nordmax batteri på 110 ampere timmar. Och sen så koppla in minuspolen. Så. Sätter jag min iPhone-laddare i dosan. Och välter upp den här igen. Och sen så ska vi se om det fungerar, om mobilen tar ladd. Ja, den laddar! Oh, det fungerar. Nu har vi obegränsat med elektricitet i stort sett. Så nu kan vi ladda kamerasaker så vi kan filma hela natten. Och vi kan ladda båda min och Edins mobil och allt möjligt. Och är ni intresserade av att skaffa sådana här portabla solceller så kan du gå in på Nordmax hemsida. Jag länkar den i beskrivningen och läsa mer. Efter all shopping och tältresande så började det rycka lite fisketarmen. Och man kan inte åka och vildmarksfiske så här utan ett vildmarkssätt från ABU. Och Jula visste vi inte hur det skulle vara, men här är säkert kort. Allting från ABU brukar alltid vara bra saker. Och när man är ute och campar så här, det finns två vildmarkssätt. Det finns ett ABU-matic-sätt och det finns ett sånt här vildmark 7-fot-sätt med en kardinalrulle. Och som du ser på de här spöna så är de teleskopspön. Och det är perfekt när man campar, för då är de smidigt att ta med sig bara ryggsäcken och det tar inte jättemycket plats. Så vi tar väl upp det här fina paketet och börjar sätta igång. Vilken vill du ha, Edvin? Men jag väljer den, tror jag. Ja, jag också. Det här är också bra, men den här kommer man lite längre när man kastar och är lite mer för proffs. Det här är för barn och nybörjare med en sån här inkapslad rulle. Bara flyger saker här. Här har vi fina kardinalrullen, vet jag. Hade jag när jag var liten här. Titta, vad fint! Och som sagt, det här är ett teleskopspö så det tar ju ingen plats. Och ändå 7 fot. Det kan man bara verkligen stoppa i ryggsäcken. Så bara öppnar man den så här och sen så tar man ut den. Och nu är det viktigt att man drar åt den hårt här när man drar ut varje sektion här. Annars så kan den lätt åka ner igen. Ja, yeah, det är nice för det är långt. Nu är det viktigt att kolla också att alla ringar är raka innan man sätter fast rullen. Så man får skruva lite på dem. Så någonting, det där ser bra ut. En sån här haspelrulle kan man välja om man ska fiska vänstervevat eller högervevat. Då tar man bara och skruvar loss den här och byter sida på veven. Men den här var faktiskt rätt för mig. Jag är vänstervevad. Så det är bara att sätta fast den där. Alltså, sätta fast menar jag och vända på den. Dra in den. Och sen så skruva på skruven tills du inte kan skruva mer. Ofta man köper sådana här vildmarkskit och sånt så kan man veva både framåt och bakåt. Och det vill man inte göra. Då är det viktigt att ta den här och fälla över den till vänster. Och då kan man inte veva bakåt. Tar man och sätter fast rullen här i rullhandtaget. Och skruvar så här. Tills man inte kan skruva mer så att den verkligen sitter hårt. Klart! Nu är jag redo att börja fiska här. Du är taggad nu alltså? Nu är jag taggad. Ska bara trä linan också. Trä vi igenom linan här. Bara börja nerifrån och upp. Inte uppifrån och ner. Nu är det klart. Linan genom alla öglar. Det är bara att knyta på en liten tafs här och sätta på betet och fiska. Och vi ska ju fiska gädda med de här sakerna. Och då är det ju viktigt att man har en tafs. Så jag har tagit fram en sån här titaniumtafs som jag ska knyta på nu så inte gäddorna biter av nylonlinan som är huvudlinan. Trä igenom linan genom öglan. Och sen så snurrar jag 8 varv runt huvudlinan. 4, 5, 6, 7, 8. Och sen så genom änden här, genom den lilla öglan som blir längst fram nära lekandet. Och sen så fukta. Och tråd. Så har den knut där som sitter bra. Så får man inte glömma att klippa av lilla ändbiten som blir där. Så man är redo att sätta på ett bete. Förutom att testa det här vildmarkskittet jag precis riggade upp så ska vi även testa nya Hilo. Och för alla er som har föräldrar hemma som nu säger det där är ingen Hilo, så ska jag förklara. Det här är en gammal Hilo och det här
är en ny Haglö som AB Garcia kommit med. Och det här är en helt klart uppgradering från den här med lite nya funktioner. Namnet Hilo, det kommer ju faktiskt från att du kan fiska den här high och du kan fiska den low. Man kan ställa om skeden. Ställer du den rakt ner, då går den på ytan. Och ställer du skeden rakt fram, då går den ner på djupet. Designmässigt så tycker jag ändå att de har gjort en riktig uppgradering. Om man kollar på en gamla Hilo så har den liksom inga riktiga kroköglor, utan de har sådana här att skruva fast med skruvar. Det är lite old school, men ändå häftigt. Men på den här nya, då ser den ju riktigt modern och bra ut. Sen har den en funktion som jag verkligen gillar. Och det är att skeden är låst. Den har ett lås. Man måste trycka in nosöglan så här. Och då kan man justera skeden. Det finns ingen risk att skeden skulle flytta sig när du fiskar med den. Jag är någon som egentligen tycker om klassiska beten och klassiska saker lite bättre än de nya moderna. Jag menar, sådana gamla hedlig wobblare fungerar ju alltid. Ja, lite mer för den klassiska faktiskt. Men jag kommer ändå köra den här nya modellen. Jag kommer börja med samma som du visade upp innan, Edvin. Fast en lite mindre modell. En sån här tjock sak som jag tror kommer göra mycket rörelse och sånt i vattnet. Jag kör på gamla ordspråk. Ut med det gamla och in med det nya, vet du. Jag hittar en riktigt het här. En lite annan modell, lite långsmalare här. Som även är sinking, så man kan ställa skeden. Så den här tror jag, den kommer leverera fisk. Och nu är det viktigt innan man börjar fiska och kolla slirbromsen. För det här är nylon och man måste nita gris, man måste göra ett bra mothugg. Och då vill man ha typ, jag skulle säga, bromsen i botten. För nylonet är ganska svajigt. Så, det här blir perfekt. Kan du dra ut lite lina om det skulle behövas ändå, om det skulle vara en bautagädda. Känner jag mig som en riktig vildmarksmänniska? Jag vill bara köra på och hoppas vi kan få någon fisk på det här. Ett kast. Det känns som en gamla goa tiden tillbaka här på 70-talet. Jag smyger mig ner lite längre bort här från Tobbe. Va? Jag ser det är näckros. Åh, du har bara... fisk, Erin! Jag har den! Har du Nej, jag har inte ens börjat fiska, Tobbe! Det är stor! Det sitter ingenting, Erin! Ta den då! Det sitter ingenting! Nej! In med han! In med Nej! In med Nej! In med Jag har aldrig sett en gädda sitta så löst! Men nu har jag satt sig bättre. Nej, det har den fan inte! Jo. Va? Ta den i nacken. Jag bröt... Ja! Snyggt, Tobbe! Vad händer? Jag har inte ens tagit ett kast. Jag hittade ett jättehett ställe där, men jag har aldrig fiskat. Jag vet inte om jag tog typ två vevtag eller någonting, så bara smalde på. Det var sjukt. Ja, hajkfiske är gött ju. Så man kan ta ett jägrepp här. Det gick faktiskt bra att göra mothugg med det här spöet. Titta, tjock och fin, en bredryggad liten buse. Ja, det där var kul. Ja, det var galet det här var. Det är bra hikingtrip hittills, måste jag säga. Allting levererar. Och den här nya hajlön också. Ja, det gick... Det gick bra. Kunde gått till helvete. Kunde varit... Ja, du var seriös jag var när jag frågade. Ja, men jag fick in kroken lite här. Fick men... du det? Ja, men det är sånt man får ta. Ja. Den satt ju inte jättehårt. Ja, då har jag undrat att den inte... Eller mer ett mirakel att den inte lossna. Nej, det här känns ju bra. Men vi har bättre mat i sig kväll än gädda. Så jag tror vi slänger i den. Det blir inga gäddburgare ikväll eller gäddpaté. Eller gäddbullar. Nej. Nu får jag skynda mig här. Tobbe är så het nu så jag hinner fiska någon gång. Jag har inte ens tagit ett kast än. Den här nya Hilon, den levererar ju på direkten. Så man kan inte ska vara för rädd för att testa nya saker. Det kan inte alltid vara så att det klassiska är bättre än det moderna. Här var hett. Oh, nu har jag ju inga vadarbyxor på mig. Jag är ju så känd att bli blöt så att... Jag liksom har kommit på nu att jag kan lika väl skippa vadarbyxor, för jag blir blöt ändå. Så idag har jag bara stövlar här. Ser, jag kommer ut på en het sten här. Här kommer jag ju få någonting. Nu blir jag taggad. Åh, jag fisk! Är du? Nej, men inte igen, Tobbe! Jo, igen! Men jag står ut på en sten nu! Erin! Det står borre! Står borre! Nej! Skämta! Fan, Tobbe, jag blir ju sumpig nu. Nej! Jag går ju på plankarna. Jag går på en stock ju. Nej, fan, jag blir blöt! En stor borre! Ja! Alltså, titta vilken fin abborre jag fick på Hilon. Det levererar ju som tusan.
Har du fisk igen? Skämtar du med mig? Två kast för mig och du gjorde så jag blev blöt. Jag gick ner i sumpen, Tobbe. Jag sa precis att man inte skulle vara rädd för att testa nya saker. Och det verkar stämma för att... Jag menar, titta ändå på den här borren. Det är ju fan... Det är alltså, rätt så fin ändå. Hajlo borre ju. Ja, ja. Abborrar, de tar stora beten. Så jag tyckte, hajlo. Den har ju satt sig bra. Det här satte sig faktiskt bättre än till och med gäddan. Gäddan satte sig en liten krog. Den här abborren satte sig ordentligt. Men glups borre ju. Ja, ja. För ni reagerar både till både abborreslayer och gäddslayer det här betet. Släppa i er det här nu då. Det var ju onödigt att köpa annan mat i sig kväll. Jag menar, den här abborren var perfekt. Men vem hade tro att vi skulle få en abborre på gäddbeten? Det kommer ganska långt. För fan, jag sular på den med den här pinnen. Men den är sinking den här, vet du. Den är smal. Den skär vinden bra och den väger lite. Det är bra landfiskebete. Plus att du kan ju ställa skeden vilket djup du vill ha ju. Så du kan ju fiska både djupa kanter och grunda vika. Vaknar upp klockan 6. Klockan ringer, jag är lite sen. Det är lugnt, jag hinner. Ska hamra dem hårt i sena kvällen. Med bästa polan på nya ställen. Jag gick förbi väldigt mycket här nu för jag kom inte ut någonstans. Men nu står jag jäkligt bra. Alltså, nu snackar vi liksom. Stört bra här. Oh, Tobbe! Jag hade sjukt hugg! Jäklar, jag fick bara komma en plog från sidan och klippte. Du måste kroka också igen. Du kan inte bara säga att det kommer plogar och klipper och sånt. Nej, men nu klippte du på alltså. På riktigt alltså. Och så är det frisör där borta eller? Bara klipper. Kom igen nu, kom tillbaka. Jag kan inte bara få en chans på frisören. Jag kan inte bara klippa halva håret och sen gå från salongen liksom. Vi började starkt där i början alltså. Tobbe grisade på där. Men nu har vi bytt plats mycket här och det händer inget. Men det är viktigt att bara fortsätta och bara byta plats till nya ställen hela tiden. Om det står gädda där så tror jag ändå att de smäller på ganska fort alltså. Ingen idé att stå och näta. Det här var ju smidigt, Tobbe. När man går igenom stor busch så här, bara med tät, massa snår. Kan man bara fälla ihop spöet, för det är ju teleskop. Så fastnar man inte i massa grenar och skit. Vanligtvis kör vi inte teleskop, men till camping så här och bara gå runt i skogen för land så här, det var ju klockrent ju. Nu har jag kommit fram till ett djupare ställe här och jag såg att det plaskade en liten mört där ute. Men nu det gäller. Det är bra att du håller på att trassla, jag kommer att ta den ner. Nej, men vad i Tobbe? Jag sa ju precis att du inte fick komma, din dumgris. För det behöver inte jag om vad du säger. Men en sak du bommade, Tobbe, det är att du kör källor här. Det är ju djupt här ju. Då får man ju trycka in nosen här och byta läge. Kolla här. Det blir en djupvobblar. Tobbe! Nej! Det här är en stor jäkel! Jag trodde det var bottennapp för fasen! Men det gungade ju i spöet. Och ändå, alltså jag hade hård broms och allt. Alltså den var stor, Tobbe. Jag har den! Ja, den är stor! Den är stor! Den bara står! Oh my god, Tobbe! Den är asstor! Alltså på riktigt! På seriöst! Den är stor! Den är stor som fan! Va? Jag har inte sett den än! Men det, alltså det är typ stopp! Va? Men vad fan hände? Nej, den har gått runt någon pinne eller någonting. Nej! Nej! Alltså det var skit, den är... Nej, skämtar du? Fan! Alltså, men vad ska jag göra? Edvin. Ska jag ta den? Jag vet inte. Ska jag gå runt med spö? Alltså, du fattar inte. Det här kan vara typ... Det här kan vara typ 6-7 kilo alltså. Den var helt sjukt stark. Ska jag ta spö och gå runt allt? Ja, men gör det. Jag har inga... Du är ju vardagsstövlar.
Alltså det här är ju... Ja, jag tar spöet. Åh, nära dig. Ta upp min fisk nu. Alltså tappar du den, då ska du få. Käften, Edvin. Bottnar. Är den stor? Ja, alltså den är det. Ja, det är så... Det är en gris, Tobbe. Får du loss den? Nej. Nu är spöet på andra sidan av stocken, Edvin. Så nu har du kanske lite större chans att få loss den. Jag mår skit. Alltså det här är en gris. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag pressade ju verkligen så hårt jag kunde, men jag kunde inte sätta stopp mot gäddarna, så den bara tog ju lina liksom. Alltså det kom ju med lite grann, det gör det ju. Jag pallar inte. Alltså, Tobbe! Det var ju campinggrisen. Alltså den här känslan går liksom inte, ni som tittar på det här, ni tänker liksom så här, bara, ja. Men alltså, när, ni skulle varit här liksom. Skit! Alltså jag kan inte gå längre, jag pallar inte mer. Tobbe, hjälp! Det här är min björk idag. Riktigt otur att den skulle gå fast i den här grenen, Edvin. Du gjorde nog ingenting fel. Du pressade bra och allting. Det är bara sånt som händer ibland när man fiskar bland ställen som det är mycket grenar och skit. Bara på det igen, Edvin. Nej, det släppte! Det kom ut precis under trädet! Oj, har han! Är det? Nej! Det som började så bra, två stycken på två krokningar och sen så ingenting nu sitter kvar på kroken efter vi får dem på att hugga. Alltså, du får sluta tappa fisk, Edvin. Jag skulle säga att det är ditt fel, Tobbe. Varför skyller du på mig? För du tappade det senaste hugget. Nu har vi kommit till en grundvik här och jag är ute på farlig mark. Jag har ju... Nej, jo! Ska nog inte gå längre. Jag tror det bara är sådär 50 cm djupt här. 70 kanske. Oh, Tobbe! Oh, shit! Tobbe! Jag har den! Jag är igång nu, Tobbe. Jag krokar också. Det är inte bara som du och tappar alla. Och jag då, men ändå. Jag kan ju säga som så här. Att den här gäddan hade ju hellre fått gå och dra in betet i en stock än den stora jag fick. Men det händer ju aldrig. Det är alltid de fiskarna man mest vill få upp som gör sådär. Det var den här lilla busen som levererade och nu är vi i en jättegrundvik här. Alltså bara en halv meter djup. Så jag ställde ner skeden maxgrunt här så man kan fiska den på det här djupet. Och det är verkligen perfekt bete för innan var vi på djupkant. Och då ställde jag upp den så den gick djupare ner. Det är så här klockrent landbete. Stopp, stopp, stopp. Vi måste tyvärr avbryta sändningen för ett brådskande telegram från Nordpolen. Hej alla fiskare! Som vi vet tog julkalendern slut förra året, men i år har nissarna jobbat på extra bra. Så glöm nu inte att boka eran julkalender redan nu innan de tar slut på vår gratis hemsida. Nu ska jag ut och grismeta. Med vänlig hälsning, jultomten. Nu över till Team Galant. Det börjar bli kväll nu, men vi saknar en viktig ingrediens till maten. Det är inte gädda och det är inte abborre för dem har vi släppt i. Däremot så är det svamp! Så nu ska vi köra hur många svampar kan vi hitta på 24 timmar. Fast vi ska göra om det, så vi ska köra hur många svampar kan vi hitta på 24 minuter. Och sen lägger vi till en viktig svampregel också. Man måste kunna äta svampen. Så Edvin, här har du en liten svampkorg. Och här har jag en liten svampkorg. Så kör vi. 3, 2, 1. Leta! Och jag hittar redan den. Men vad fan? Jag tror inte man kan äta dem. Säker? Första regeln när man plockar svamp är att man plockar bara de svamparna som man känner till. Och den känner jag inte till, så den struntar jag i. Så hej då. Det är typ en slemgurksvamp, ja. Till skillnad från Tobbe här så har jag laddat ner app här, Svampguiden. Så jag kan se vilka svampar som man kan äta. Man kan liksom kolla på bilder här, se olika svampar. Jag är lite dåligt samvete för att ge Tobbens flugsvamp och ta livet av honom liksom. Så det gör jag bara inte. Här har jag hittat en svamp som jag känner till 100%.
Och det som jag är 100% vetig om den svampen är att man inte ska plocka den. För det är en röd flugsvamp, tror jag det är. Ah, ja. Den ska inte plockas. Hej då med den. Jag ser några. Jag ser svamp. De är ju cool färg på också. Ja. De ser lite slämmiga ut och de är lite blöta liksom. Men de är vita. Ser inte så giftiga ut. Vi får nog kolla i svampappen alltså. Vilken kan det vara här? En kremla kanske? Eller en sån röd? Eller om det är flugsvamp alltså. Den ser inte riktigt ut så. Röd flugsvamp. Ja, den har ju inte prickar men... Nej, jag chansar inte på den. Hej, vi vill ju helst ha kantareller. Det är det jag kommer gå på. Jag hittar ju inga svampar. Det är bara torrt med svamp som man känner igen. Inga kantareller. Men som tur är så har jag en backup-plan för det här. Nu när vi ska köra svampplockartävling så vägrar jag förlora mot Tobbe. Jag har förlorat för många gånger nu. Så nu köper jag kantareller och bara har med mig ifall jag inte hittar några. Säkert kort. Nu ska Tobbe få här. Fina kantareller alltså. Kolla på det här. Nu kommer Tobbe bli förvånad. Tobbe, har du hittat något? Vad är du ens? Nej, har du fått någonting? Jag har en hel korg här snart. Det är ju dålig du är. Hur kan du inte hitta kantareller, Tobbe? Alltså, Edwin, vad är det här? Det är helt skogens skuld. Ja, jag hittade ett helt stim där borta. Alltså, det var helt fullt och du har noll. Ja, det är tur att du kan plocka svamp i skillnad för du kan ju inte fiska, men... Ja, men du och jag är övertag nu. Jag kommer ju ta hem den här challengen. Det ser jag. Ja, jag får lägga på ett kol. Ja, det får du verkligen, ja. Vi köpte ju två hemliga saker på Jula som inte vi har avslöjat än. Så nu tar vi och kör lite unboxing här. Och den första grejen det är, vad kan man behöva när det blir kväll ute? En lampa kanske, en sån här jättebra campinglampa. Perfekt när man hajkar så här. Och det tyngsta av allt som också kan behövas. En stor säck med ved! Nu blir jag helt vedig. Alltså jag blir vd för Team Galant. Vi måste ju ändå ha en vd här, Tobbe. Bort med veden här. Ja, okej, fan nu var jag inte vd. Nej, nu är jag inte vd. Skit också. Får vi se hur den här lampan är. Kan det vara något att ha det här eller? Ja, brusanvisning, det är bra. Den ser vattentät ut med. Kolla vad mysig. Har den här i tältet ikväll. Är det Tobbe? Håll tummarna Edwin, att det fungerar. Åh, oh, jävlar vad snart! Jäklar! Helvete vad den löser ut. Ja, jag fick komma... Det kommer nog lösa upp hela tältet. Jäkla myspis i tältet, Tobbe. Ja. Men godkänt bra gjort, Juda. Den var inte så dyr heller, 149 kronor eller någonting. Man kan ju inte kampa utan att göra en lägereld. Det är liksom obligatoriskt. Och spela gitarr då vid lägerelden. Men jag och Tobbe kan inte spela gitarr. Så August, var är du? August, hallå. Tror du han skulle komma och spela för oss här? Det är viktigt att kolla upp så det inte är eldningsförbud när man ska göra en sån här brasa. Och det har vi gjort. Det är inte eldningsförbud. Men man behöver också en eldstad gjord av stenar. Så nu ska jag gå och plocka sten. Jag har ju plockat så mycket svamp idag så jag kan ju plocka och hitta saker liksom. Helvete vad myren! Ah! Jag tål ju typ inte sån här pissmyr heller, alltså giftet från honom då. Det var ju liksom bor där nere ju. Alltså det är på egen risk det här. Göra en eld liksom, kan få ett pissmyrbett ändå. Vi börjar bli riktigt hungriga här nu, det bara kurrar i magen. Men det är ganska skönt att ha elden färdig tills det börjar bli mörkt här. Så jag tänker vi gör i ordning elden, sen lagar vi mat så är det bara att tända på elden sen efter maten. Så jag ska börja med att hugga lite vej här. Köpte en stor yxa på Jula. Ja, ja. Kolla här. Spetmaskinen är igång alltså. Lite småbörspetor. Det här var ju bra yxa ju. Alltså ändå så här lätt och smidig. Det var en stor yxa nu, en sån här redig yxa. Då hade man inte kunnat göra sån här fina. Jag har liksom ingen sån här stubbe att hacka på. Jag tror att jag kör på en sån här trekantseld. Heter säkert inte så, men ni fattar vad jag menar här. När man bygger ihop liksom pinnar mot varandra och sen i mitten lägger vi in massa sån här hett bränsle, små speter och näver. Det är sånt som sitter på björkbitarna. Det här är riktigt bra att tända med. Det är liksom som fnöske. Det brinner som bara den. Kolla vad hett. Vi ska laga renskav i pitabröd. Och sen så ska vi lägga i lite grönsaker och sånt också. Och vi brukade, när vi lagade mat utomhus vid Team Galant videor, göra den över öppen eld. Men det är så att Edwin, han har eldat upp handtaget på alla våra grytor och kastruller. Nej Tobbe! Handtaget brinner upp! Nej, hur ska vi göra då Edwin? Så den här gången så lagar vi på mitt trangakök
istället. Och när jag och August lagade mat utomhus förra gången så lagade vi en gäddsoppa. Och då så köpte vi saker på Biltema och hade T-röd istället för gasol. Men T-röd tar så mycket längre tid att laga, så nu har jag tagit med min gasol. Så det här, Edvin, det här kommer inte ta så lång tid. Så nu tar jag bara och pusslar ihop det här lilla köket. Ska den stå plant? Ja, men det tycker jag att den gör där. Och sen så ska man sätta på brännan. Ovanifrån. In, ut. Och tryck till. På med gasen. Skruva åt höger tills det tar tvärstopp. Och sen är det redo. Skulle ändå säga att det här är typ den perfekta så här campingmaten. Det är väldigt smidigt. Vi har lite spetskål här, lite rödlök och lite vitlök. Det kommer vi avsluta med att lägga i en liten knippe med färsk timjan här. Börjar vi med att hacka lite spetskål här. Den här ska vara ganska finstrimlad. Kolla färgen på den. Alltså den är häftig. Jag har typ aldrig ätit sån här röd spetskål. Jäklar! Fattar det här mönstret på ett bete? Hette ju. Inte göra för små bitar här utan lagom. Det blir bra så. Det ska vara ganska grovt liksom. I med det. Dags för rödlöken då. Strimlar vi lite lök. Ändå få in snitsen här på hackandet känner jag ändå. Alltså det är ju inte liksom, det är inte kockskills, men jag menar, vi är ju ute i buschen. Det är inte så himla lätt här. Men gott ska det bli. Vitlöken kvar här, så den bara börjar steka på. Ska bara crusha några stycken här så vi slipper skala dem. Inte ens svårt ju. Bara hacka upp vitlöken i små bitar här. Man har inga pressar ute i vildmarken. Sådär, bara i med lite smör och olja här i och sen steker på trangarköket. Drar vi på lite gas försiktigt. Sen är det bara att tända på. Men vad fan. Oh. En av de viktigaste ingredienserna för att det ska smaka bra. Lite smör. Lite, ganska mycket ska det vara. Det börjar bli lite kyligt nu tycker jag så här på kvällskvisten. Så jag sätter på min sån här Revolution Race Launch Logo hoodie. Och sen så tror jag att jag tar och startar elden också. Så vi får dubbel värmekälla. Det här brinner bra. Bara startar det, håller lite upp och ner och sen in med det här inne. Härligt Tobbe. Jag är auktoriserad pyroman här. Det var tur jag tänkte två gånger, för jag höll ju på att glömma det viktigaste av allt. De här vi har kämpat för att plocka, alltså svampen. Det ska ju vara svamp i det här renskavet också. Jag tar väl och hackar upp några kantareller här. Mina var ju så stora och fina, så de behöver ju hackas lite ändå. Vad som är viktigt när man ska hacka kantareller med, tycker jag, det är att inte köra med kniv, utan köra med yxa. När man liksom köttar sönder dem här, så nu köttar vi lite. Nu känner jag mig som en riktig så här vildmarksgubbe, så jag är som gjord för det här. Det här börjar bli klart nu, så det är dags för svampen att åka i och få en liten stekning här, så de blir förvällda med. Kolla vad fina svampar. Yxan med. Viktigt med yxan. Det här kommer bli så himla gott alltså. Svampen gör ju allt och vi höll på att glömma den. Helt sjukt ju. Gick ju flera mil i skogen på att hitta den. Protein är ju viktigt när man är ute så här och kampar, så man orkar med en hel dag. Så här har vi, vad fint, en stor köttbit. Skär jag bara i såna här bitar så att det blir lite lättare att steka. Det här är ju fina grejer. Svampen är klar. Nu är det bara på med renskavet och sen så är det klart. Det här vill man inte spilla. Och hör du hur det låter? Vad fräser Tobbe? Det är som en katt som är arg. Lika mycket fräser den. Viktigt att krydda också. Det glömmer ju Sara och Hanna hela tiden, så det får man inte göra. Salt och peppar. De här pitabröden blir extra goda om man värmer på dem, och vad är bättre att värma på dem än på en eld? Det blir typ som ugnsbakade, vedeldade pitabröd här. Så en pitabröd för varje sten. Nu börjar renskaven bli klatt här. Det börjar få lite stekyta, så då suler jag i lite timjan här också. Så det får extra bra smak. Allting är klart nu, så nu är det bara att skära upp pitabrödet. Titta! Oj, oj, oj.
Det ser ut som en gäddkäft. Hon bara smackar ihop här och kommer in en haj och bara... Börjar vi med lite renskav här. Lite sån här också. Och sen lite crème fraîche i det hela också. Det kanske inte är vackert, men det här är kvalitet. Jag ska bara provsmaka också. Mm. Är det gott? Mm. Ja, supergott. Det smakar typ som en kebabrulle, fast godare. Nu är det min tur att testa det här. Det här är wildlife på riktigt alltså. Mm. Du, det här. Aldrig smakar renskav och speciellt inte med det här receptet med svamp och allt. Sjukt gott ju. Mm. Mm. Jag trodde faktiskt inte det skulle bli så gott som det var. Vi valde rätt och välja ett ställe där det inte är så mycket hus på. Det är helt knäpptyst. Det är inte mycket som fattas i livet nu. Inget hade kunnat göra det här bättre. Men det börjar bli sent nu, så jag tror att vi måste gå in och lägga oss, Tobbe. In i tältet med det. Jag tror att det kan bli ganska varmt att sova två personer i sånt här litet tält. Så jag bytte om nu till det här understället. Fuse Merino underställ från Revolution Race. Och det här andas bra, så det är perfekt. Jag kommer inte svettas i natt. Och sen så är det här också bra när man ska fiska höstfiske, ha under alla kläder. Och innan så hade jag, när vi handlade saker på Jula, hade jag en sån här Camper T-shirt. Och när det blev lite kallare ute så hade jag på en sån här Launch Logo Hoodie. Och är ni också intresserade av att ha kläder från Revolution Race, så kan ni gå in på deras hemsida och ange rabattkoden kan ni ha gratis 15. Får ni hela 15% rabatt. Men skynda er, för det här erbjudandet gäller bara 5 dagar efter den här videon har släppts. Nu kommer jag in i tältet, Tobbe. Nu börjar jag bli trött här. Det ska bli gött alltså, lilla julatältet här. Jag tror att tiden börjar bli dags att sova, Edvin. Och ja, det ska bli intressant att se hur det här kommer gå. Jag är ändå optimistisk till det här, Edvin. Det ska bli spännande att se hur bra det här tälttäcket från Jula för typ 150 kronor fungerar egentligen. Är det lika bra som en sovsäck? Ja, men titta, titta, ser det inte här skönt ut? Jo då, här känner man sig hemma ändå. Helt knäpptyst ute. Det är fint där. God natt på det. Är du vaken? Alltså jag är ju vaken nu. Jag vaknar av smärtan i ryggen. Det är inte lätt det här alltså. Campinglivet. Vaknat en gång i halvtimmen typ av att det är så hårt. Jag är trött alltså. Men jag har ändå sovit ganska bra. När jag var liten så kunde jag sova i sån här små tält och må bra. Men nej. Det får bli betyg 3 av 10 på julatältet. Kanske var mitt eget fel. Felet är inte tältet. Felet är att först att Edvin är en gammal gubbe. Och det andra är att vi valde ett för tunt liggunderlag för gubbryggar. Ja, så vi bra för jag är ingen gubbe. Lite morgongympa här, Tobbe. Nu ska jag ut i skogen och plocka lite blåbär till frukost, tänkte jag. Fräscht och så när man är ute och kampar. Nu börjar snart kaffet bli klart här, Edvin. Så god morgon på dig. Ska du få lite, det här är inte det godaste men enkelt och smidigt. Det här känns ju farligt. Oh! Tobbe! Vad är det? Du är farlig. God morgon. Ja men tack på dig. Ah, jävlar vad varm den var. Jag trodde det var så här isolerad mugg, en så här porslinsmugg. Men den bara tss. Det är kokande vatten. Allting smakar alltid bättre utomhus. Ja, det var bra kokat, Tobbe. Det kändes att det var kokat. Mycket som vi har köpt har varit bra. Men de här muggarna är värdelösa. För de blir så jäkla varma när man ska hålla runt dem. Man kan bara hålla i handtaget. Vad som är mest standard när man är ute så här på språng och äter till frukost. Det måste ju ändå vara klassisk vetekaka och räkost. Det blev väl bra, va, Tobbe? Ser gott i alla fall. Det kom ut någon liten räka där.
Känner man sig som 10 igen. Inte bara inne i tältet, här ute med. Jag har bara två saker att säga. Det första, att jag är ändå ganska imponerad av julatältet. Och det är ju tur att det inte regnade, för då hade det varit kört från de här tälten. De håller inte regn bra. Det andra som får tummen upp, det är det här betet. Jag är imponerad på hur mycket uppgraderingen är gjort av den här Hilon. Skeden, alltså det är smart design måste jag säga. Det finns en anledning till att Hilon har funnits så många år. Och det är att ja, de som har gjort den till att börja med, de har tänkt till. Och nu är den uppgraderad och vara ännu bättre och hetare. Om ni vill att vi ska campa fler gånger, typ i Alperna eller någonting, klicka på gilla-knappen, för ju fler gillningar vi får, ju större chans är det att vi kampar. Jag och Edvin, vi är inte nybörjare på kampa, men vi är inte heller experter. Så jag tycker att ni där hemma ska kommentera i kommentarsfältet ert bästa campingtips till oss, som vi kan lära oss av. Och sen så den som kommenterar det bästa tipset vinner hela 2000 kronor i Fotofish. Och vinnaren kommer alltid att skrivas på vår Instagram en vecka efter att videon har släppts. Ha det så bra till nästa video. Hej då!